Helle Åberg är en av forskarna bakom Folkbildningsrådets nya utvärdering Cirkeldeltagare efter 65, livskvalitet och aktivt medborgarskap. Vad visar den här undersökningen? Ja, den här undersökningen visar bland annat att cirkeldeltagandet har en väldigt stor betydelse på många olika sätt för den här gruppen just 65 år eller äldre. Det utvecklar de flesta överens om att man utvecklar många kunskaper och färdigheter. Gemenskapen man får genom detta är väldigt viktig, bidrar till en meningsfull vardag. Den visar också på en mer övergripande nivå svårigheterna med att mäta statens syften med stödet till folkbildningen när man går ner i faktisk enskild cirkelverksamhet. Var det något särskilt i den här utvärderingen som förvånade dig och de andra forskarna i, i resultaten? Ja, Det finns en grundförutsättning i detta. och Det är vilken stor andel av cirkeldeltagarna totalt sett, som den här gruppen äldre faktiskt utgör. idag, ungefär 36 Det som möjligen förvånar, i så fall, bland annat... Eller förvånar gör det inte. utan snarare att Det kompletterar kanske lite grann vad man kunde ana. Det är relationen mellan cirkeldeltagande och hur ideellt aktiv man är, hur aktiv man är i föreningar och liknande där det verkar finnas på olika sätt ganska tydliga samband. Vad är mest utmärkande för den här gruppen bland cirkeldeltagare, alltså de som är 65 år och äldre? Ja, då måste man för säga att vad som utmärker dem i förhållande till övriga cirkeldeltagare kan vi inte prata om eftersom vi har studerat just bara den gruppen så vi, har inget, vi kan inte jämföra med resten. Men något som utmärker dem är ju Dels betydelsen av den här gemenskapen vi talar om. att när, alltså 90 procent talar om att de har förbättrat sina kunskaper och färdigheter genom, genom det här deltagandet. Och Man kan också knyta an betydelsen av både gemenskap och kunskapsbyggande till olika teorier om hur man når vad, vad den forskningen har talat om som ett vällyckande, vällyckat åldrande. Där just kontinuitet, aktivitet ses som väldigt viktiga aspekter för att känna att man har, har det bra på äldre dagar Och de aspekterna verkar vara någonting som cirkeldeltagandet bidrar med.